Tjena allihopa! Jag vet att ni inte har sett mitt ansikte eller Naders ansikte på några dagar. Så jag vill börja med att säga ursäkta för vi inte har laddat upp några vlogs. Men jag och Nader ska förklara varför när jag träffar Nader såklart. Varför? Och vi kommer behöva er hjälp för det. Idag har jag tänkt ändra på hela mitt rum. Ni ska få se lite hur smutsigt och äckligt mitt rum alltså är. Kolla. Jag äcklas att vara här. Clara, vad tycker du? Ja, jag byter rummet. Jag kan knappt sova här. För det första... Okej, nu är det inte städat. Såklart det ser så fucked ut. För det första, väggen är grön. Vem fan har en grön vägg? Det är det första. Jag ska ändra färgen på det. Sen har vi ett skrivbord som är brunt. Så vem kombinerar brunt och grönt? Sen har vi brun och grön. Sen har vi en spegel här, den ska bort. Allt detta ska bort och det ska jag börja med nu. Jag ska bara hämta högtalare så var på fin musik under detta här passet om man säger så. Och så har Tare klippt sig också. Nej, jag fixar håret precis. Fixade du det nyss? Ja men du har klippt det helt. Jag vet. Det var långt och fint men nu är det borta. Den här vloggen kommer handla om när ni ser mig ta bort allt detta. Så vi ska börja med det. Så jag går och hämtar mina högtalare nu. Så jag har hämtat högtalaren. Här Marshall. Vi har en till under men den funkar inte. I alla fall. Musiken är här. Efter jag har tagit bort alla dessa skitgrejer ska vi gå och hämta boja. Sån man målar med. Sen ska jag till Ikea och kolla fina grejer som man kan hämta hit. Vi har äntligen tömt hela skrivbordet. Alltså tömt detta här. Allting som vi inte behöver. Och det vi behöver vi har lagt på skrivbordet som kommer flyttas. Över. Som mina saker. Dina gamla saker, exakt. Ja. Det går så mycket skit det fanns som vi inte behövde. Alltså 3 fulla påsar av skit och skräp som bara kom ut från detta skrivbordet. Nu ska vi rensa allt detta här. Sen ska vi fortsätta. Så. Nu är denna helt tom. Ja. Och redo att flyttas. Ska du bära den själv? Ja. Jo. Okej. Nej men allting vi har städat allting. Det är helt tomt här nu. Så den ska bort. Goodbye my friend. We had so many memories together. Vänta. Du sa till mig. Min pappa har precis hämtat detta här till oss. Eller? Och nu ska vi gå in dit och skruva väggarna och göra massa bla bla bla. Och sen ska vi greja med de här grejerna. Först ska vi ta bort den där sängen. Och sen sängen. Okej. För skrivbordet är borta. Men han hämtar detta nu. Så vi lägger detta åt sidan. Lämnar allting först. Sen börjar vi måla. Okej? Jag vet inte hur mycket ni såg förra scenen. Men det jag har gjort här är att... Plockat bort nästan allting här. Jag har denna väggen kvar. Dessa ska jag låta kvar. Jag har tagit bort här skrivbordet. Som ni ser. Jag har bytt om. Och jag gör allting med denna här. Riktigt arab. Let's get to it. Nu kallar man motherfucking beast. Vad har jag gjort? Jag tog ner hela skiten. Med en fucking kniv och dessa. Tackar. Nej, det ska jag. Nu är det bara att föra upp dem till vinden. Nu är det bara att måla här. Men kolla vad jag har kvar. Jag har tagit bort mycket av sängen. Jag har mycket kvar. Men hela sängen ska bort. Jag vet inte vad ni såg sist. Men hela den här är borta. Hela här är borta. Den här är borta. Och snart är sängen borta. Sen ska jag börja måla. Och imorgon så ska jag köpa lite grejer. Eller kolla lite i Ikea och så här vad man kan fixa. Och hela den fucking mattan där ska bort. Hela. So what's up? Ja men denna ska bort. Jag vet men jag har inte den. Alltså bara visa vad ni tar bort. Kolla med vad. Vad ni använder för verktyg. Vi har redan visat det. Så kort. Nu.
Och sen låta den Dina här. ögon är skitröda. Mamma är det som vampyr. Kolla på Daniel. Kom. I am stuck in this. Jag vet inte fram just nu. Okej, den här blir skitsvår. Du kommer bära här. Bär. Här. Oh my god, vad tråkigt. Yes. Lika kul, jag ska göra det. Men vår säng också så kort. Nej, den är övertom. Jag önskar oss lycka till. För jag vet fan hur vi ska göra det här. Ja. Kom med. Jag har precis tagit bort hela sängen. Kolla! Kolla hur det är utan massa. Vad är klockan? Det är på morgonen. Ja. Så jag har precis tagit bort allting här. Det är precis, det var igår. Jag gjorde min egen lilla säng här nu som jag sov på ikväll. Eller ja, som jag sov på. Sen nu vad jag har kvar här. Kolla. Jag har kvar här, det är detta här. Allt detta här ska upp. Vad gör du? Jag ska ta dem. Allt detta här ska upp till vinden. Jag hämtar fler arbetare här. Vi har Nader. Vi har Samir här. Väggen blev bra här. Kolla, vi har en hel vägg här kvar. Och hela denna här. Och hela här. Och شو هذا اللون؟ المثل اليوم بقول هاشتاج تحبشه هاشتاج لونه I have headache. What have you? I am sick. I am sick. I am sure, you know, cold. And I am cold also. And I am, you hear my voice, I am very constructive. But Jag kan också göra det nästan. man är på riktigt. And I have fever, I have fever. Jag svär, jag har riktigt ont i huvudet. Nej, jag skojar, men klockan är 4 just nu. På morgonen tror jag. Var målat var tagit upp alla de grejerna här. Som ni såg innan. Det här är en liten update. Var nästan målat klart hela mitt rum. Se till dem Vad vad mycket mycket kvar. med vad vi målar med. Min pappa hade hämtat takfärg. Inte väggfärg. Ja, men på morgonen. Imorgon. Ska vi, ska vi hämta takfärgen. Lägga ett till lager på varje vägg. Sen är vi klara med det. Jag vet att vi har på oss som flyktingar och jag vet att det ekar jättemycket. Men vad gör du, Samir? Aho. Shalom! Vi sitter och målar med Hamoudi och jag har inte gått i skolan. Nummer 1. Nummer 2, jag sover här klockan 5. Och han kommer och väcker mig om till skolan. Vilken tid? Klockan 3. Habbo! Jag har på mig som en flykting här, men jag vill inte, det är kläder som jag inte behöver så jag har bara tagit på mig vad som helst egentligen. Solen skiner fint här, klockan är 5, Nader sover fortfarande. Men vi har gjort detta här, en hel vägg här. Bes Olli. Vänta. Inte en proffs. Jo faktiskt, han målar jättefint. Vi har där uppe kvar,
Vi har målat hela taket. Vi har Ja, du har målat. Jag har kollat på. Ja, är du glad? Ja. Den här och jag har precis, jag äter precis vaknat men jag har inte hunnit tvätta mitt ansikte, ingenting. Work, dedication, like Shiba! Cool! Detta här har vi gjort. Eller jag var börjat på det. Men vad vi märkte var att min pappa hade hämtat fel färg. Eller fel typ av färg. Det här är takfärg. Det här är till taket. Och vi har suttit och målat väggen med det. Så vi ska till Bauhaus och hämta en annan färg. Och sen ska vi göra klart hela detta fattiga rummet. Sen är vi klara med färgen. Så har vi lite kvar att göra. Den här mattan ska bort. لا لا حب عنا جديدة. Kolla vad vi har gjort med Vi kommer mattan. se en ny flyttning snart med detta. Plus Amies. Oroa dig inte, vi ska inte så till Bauhaus. Vi stack så till MC igår. Nej, inte så. Vi stack, kolla. På mig, berätta. Jag ska hämta den så att ni får en bra vision. Just det, jag glömde säga att min lör dog, eller minnet dog på den. Jag har inget minne kvar och jag vloggar innan med den. Så jag har inget minne kvar, därför använder jag den stora kameran. Så om det ekar för mycket, ni vet varför. Ahmed, you ready? Jalla Jeb. You ready for me? Jalla. Yeah. Riktigt flykting. Svära Rosengård. Jeb. Shiba. Jalla, let's continue working. Vet du vad jag gillar med detta rummet? Jaha. Ljuset studsar mot väggen. Studsar, jag slänger. Forward. Walla, det är så. Det No, eller så. Nej, men det reflekterar, vilket ger bättre ljus till oss. Oj, där ringer min pappa. Tror du han kommer hem? Vad har vi hämtat? We have... Vi hade denna här. Den var inte så bra. Eller jo, den var bra, men den är slut. Nej, det är till taket. Och det var till taket, den är helt borta. Men nu, kolla vad vi läste. Visa den. Titta på den. Det här är vägg och tak. Vägg Och tak, مش tak. Den har gläns 5, va? Ja, bra. I alla fall. Vi hämtar också detta. Och sen hämtar vi tejp och en till sån. Och här är vår. Araber använder Lidl. Vi ska tvätta denna och lägga ny färg här. Ja, efter att jag klarade det. Och han ska bara köra. Detta är spackel. Vad gör vi med den? Jag vet inte varför jag har den. Men ja, det funkar alltså. Funkar det? Ja, nej. Araber fungerar på allt. Vi krigar. Olle. Hur går det? Det går bra faktiskt. Du skulle se den här dom. Det går faktiskt bättre än vad vi trodde. Det här gick skitsnabbt. Vi var bara där uppe och måla kvar. Var det där uppe? Nej. Tak. Nej. Taket har vi redan målat. Den här är helt klar. Känn den här då. Kolla så nu. Jag hatar den. Kämpa med den. Hela den här är klar. Ja, den blir klar bror på... Den här blir klar snabbt. 3 dagar. Här. Tack vare denna här har hjälpt oss mest. Denna storlek. Nej men vi har hela här kvar. Sen är det bara att ta bort denna mattan. Ta in nya. Jag köpte en ny byrå bara som vi ska lägga här. Sen när jag hinner och har tid ska jag köpa en soffa här. Samir. Vadå? Yeah. Nej men. Okej, let's begin with the other vägg. Är du klar här? Ja. Jo, där. Jag har bara gör med det lilla. Jag har precis duschat. För det första trodde att det bara han som jobbar. Han har precis duschat.
Vi har gjort allting där. Kolla. Vi har gjort... Jag ska visa er hur det ser ut. I alla fall. Folk är inte friska nu för tiden. Denna här ska slängas äntligen. Äntligen han kör. Det är så här. Hur mycket klockan? Klockan är 6. Eller... 14. Ja, nej, den är 5:46. Ajwa. Matte. Okej. I alla fall, vad var den sista touchen här? Fixa den här. Han fixade det på alla. Det kolla mina händer. Så bra. Jag blev lite trött. Han blev trött. Som ni såg precis så är nästan allting klart här. Jag har på mig för jag ska till skolan snart. Eller jag ska till skolan nu. Men jag ska börja först lägga den där mattan. Jag vet inte om ni ser den. Den är bakom hörnet där. Jag ska lägga den här. Sen är jag klar för redan. Sen när jag kommer hem. Jag har dygnat, alltså jag har inte sovit alls. Jag ska till skolan. Sen ska jag komma tillbaka. Jag börjar med bio. Som ni också såg. Sen. Eller jag tror inte jag ska börja med bio. Jag ska sova först. Sen ska jag börja med till jobbet. Jag ska till jobbet. Sen ska jag göra bio. Vi har tagit bort mattan som ni ser och jag har lagt en svart matta. Vilket var dumt eftersom jag skulle först bygga byrå. Men, kolla där. Där. Det här är alla grejerna. Ja, alla grejer. Bara är mitt stativ just nu. Ja. Men jag ska bygga på detta nu. Så ni får se hur den blir när vi är klara. Alltså jag måste verkligen sova. Klockan är 4. Nej, klockan är 17:04. Och jag har knappt sovit. Jag ser ut som en retard, man. Jag vet inte hur lång den här vloggen är nu. Men jag är klar med bordet, eller vad ni nu vill kalla det. Så det börjar. Det passar in tycker jag här. Så sen ska vi ha en TV här över. Men detta här är fint just nu, tycker jag. Jag krigar med denna i typ 4 timmar. Fy fan. Den har fina skåp här. Just nu är det tomt. Jag har lagt in lite grejer här. Det hade på mig, men den här är i alla fall klar. Så jag vet att min säng där igen. Jag tänkte lägga som bokhylla här typ, om man säger så. En hängare. Jag har sagt det kanske till som min bäddsoffa om man säger så. TV här. Och ovanför bäddsoffan ska det vara en stor tavla. En fin tavla då. Sen nya gardiner ska jag köpa till. I alla fall. Just nu ser det ut så här. Och innan jag lägger mig vill jag bara säga att jag har skola klockan 8. Så jag får 1, 2, 3, 4 timmars sömn typ. Så lycka till Mohammed imorgon i skolan. Vad har du gjort under hela den här construction? Vad jag har gjort? Nej, det har varit... Till här, jag har målat detta fina. Du har varit sjuk. Jag har allting på film med dig. Nej, jag har målat här. Denna själv, denna tog mig 8 timmar bara. Själv du? 8 timmar. Bas videoklippet visar något annat. Men jag var i toaletten. Okay. Detta gjorde jag. Med uppe, med den penseln. Ja. Du, med penseln? Ja. Okay.
Jag gjorde den på 5 minuter där. Nej, Palestina. Ja, Palestina där. Gissa med vad? Bara med den. Och jag ska visa... Svär. Lampan! Vem tog bort den? Vem fixade lampan? Ha? Det enda bra han gjorde var lampan. Lampan, okej. Vem tog bort mattan? Mattan, den står... Ja. Den mattan. Jag köpte den. I alla fall. Jag tror det här är slutet av den här vloggen. Jag kommer inte vlogga när jag ska lägga min bäddsoffa. Jag kommer inte vlogga när jag lägger tvn eller... Varför? För det kommer, alltså det är inte nu jag ska göra det. Det är typ nästa vecka eller något. Den här vloggen, och den här vloggen kommer bli lång, fattar du? Jag vet inte hur lång denna kommer bli, men den kommer bli jävligt lång. I alla fall, i början av den här videon såg ni att allt detta här var grönt och det var skitigt och det var en stor hylla här och det var ett skrivbord och en våningssäng här och massa skit. Men jag tänkte vi avslutar det här och kanske i framtiden får ni se hur mitt rum blir. I slutet då när allting är klart. Men jag vill tacka er så mycket om ni har kollat ända hit. Just det, kom, vi får prata mer om den grejen. Vilken grej? Om den grejen, varför vill du vlogga? Vi har inte släppt ut någon vlogg nu på, jag vet inte fan hur länge, kanske en vecka snart. Och det får vi be om ursäkt för. Men varför vi inte har gjort det är för att vi vloggar med våra telefoner och det blir svårt att hela tiden vlogga ut det. När vårt minne tar slut så tar den slut. Så vi har faktiskt kommit på en idé här. Vi kollar en fin vloggkamera då, den kostar runt 4 000. Vi kommer lägga från oss och om ni vill. Vad är det? Bryt inte. Ja. Om ni vill se oss vlogga mer, om ni vill att vi ska lägga ut varje dag, om ni vill det. Så kan ni swisha. Det beror på, alltså. Så kan ni swisha. Vilket nummer? Vilket nummer? Så kan du swisha till mitt nummer då. Så kan du swisha till mitt nummer då. Det kvittar om det är 1 krona, om det är 5 kronor, om det är 10 kronor, om det är 100 000 kronor, ja Malem. Det kvittar 1 krona som 100 kronor. Då till Samba och någon. ما تقولها بلا don't say نشوف إذا så kan ni swisha till 070 453 8559. Jag kommer ha den här ett tag. Det kvittar hur mycket ni swishar, bara ni gör det så kan vi lägga pengar på vloggkameran så kan vi ta eller från era pengar också. Om ni inte vill swisha, gör det inte. Om ni vill visa oss stöd, gör det. Så får ni se mer vlogs. Men vi hörs till nästa gång. Och jag gjorde detta. Just det, kolla jag fick kämpa med denna. Hela denna byggdes med denna. Först kniven, jag tog ner allt med kniv. Sen jag fixar det. Okej, först jag gjorde allting med kniv. Sen hade du hittat denna till mig och han stack. Sen... Ja, jag stack. Men varför stack du? Det var sjukt kallas. Jag var sjuk, subhanallah. I alla fall. Sen när denna här, jag skulle använda den för första gången. Jib! I am a very good technician and I am engineer. Den gick sönder. Okej. I alla fall. Just det, och quoten. Jag gjorde min. Det är din tur. Don't give up. Only drink 7-Up. Jiba. Don't be interaction, just be a new suggestion. What is name? What is Oscar? Gilla klippet. Dela. Nej, du behöver inte dela. Why? Den delas automatiskt. Okej, very good. Nej, men Gilla klippet, subscriba klippet. Nej, varför subscriba klippet? Subscriba till vår kanal. Vi är snart uppe i... Nej, vi är uppe. Vi är uppe i 800 just nu. Vi kommer vlogga mer och mer roliga grejer kommer hända. Vi väntar på vår vloggkamera då. Så vi swisha väntar också på vår resa. På vår resa också. Men ja. de vet vad vi ska Just det. You told them.
Det kvittar om ni swishar 1 krona om 100 kronor, om 10 miljoner. Jebba! Nej men så får vi för vår vloggkamera. Men, ni får ha det bra och vi ses imorgon förhoppningsvis.